Och det är show för Mr. Fantomen. Mannen av Gummis år. Tack ut. Ej, bara små vi inte kommer. Han sa han nu. Han sa han, ska vi se. Men han kommer. Ja, oj, fy fan. Han är en liten man. Vad säger han? Var det slut? Ja. Nej. Ska vi se. Där kommer han. Är det han där? Oj. En ny person. En ny fantom. Eller Hulken. Han är fan vad stor han är. Det är ingen liten man. Var är han? Där har vi. Är det han? Är det han? Nej, det är någon annan. Han har bantat sig alltså. Det är det som är på. Han har bantat sig ner. Han säger, ja, sån ja. Ja, det var fantastiskt. På det sättet, ja. Det är sån poäng. Vad ska ni ha? Ska ni synga nu? Ska ni synga kanske? Jag måste göra någonting. Sexy is officially back in style in America. Ja, det må vi hoppas. Det är sedan sexy. Years ago, I was out here watching a football game. And I looked just like that. Since I saw you last, you had surgery. You were laid out for 8 weeks where you couldn't even train anymore. Couldn't train? It's interesting where I'm at now. Jag försöker ta med skorna, det är inte lätt. Men I almost feel bad when I can't train. You know, oh, yeah, det är inte lätt det där. Det är alltid förbannat köttet du spiser, jag. Hamburg och sådana, det säger till mig. Tack till folket, det är som är fel. Mycket friska, det är nog, ska vi säga. Vad heter någon för den där grönsaker, tänker du? Då är jag advarsen nog blir sån. I'm still getting used to it, like it's... I'm not used to my stomach not being there. Like, ja, I'm not used to something det not eating. Det blir gärna för att det är köttet som är till. Man blir sådana på slut. Man blir förstört. Totalt, jag ser ut för det. På mesta var 95 kilo. Nu är jag bara 70. Jag har spist kött på många år. Det blir helt kraftigt med. Man ska alltså spisa ting som är rotnöd. Det ska man inte göra. Jag smärs in den här kroppen. Det är ett jävla begär man får den helvete köttet. Lockar in i döden. Och det är djuren som fordrar så mycket begär utav det. Antibiotika och jävskap. Hoppas hela världen slutar med sån galskap. Det är helt unödigt. Det finns växter som tusenvis av växter. Som är 10 år bättre. Se på alla djuren som är friska, de slåss inte, de är alltid där nere. De som slåss, det är lejon och plumar och sånt. De spiser kött. Ja, därför. Skämmer nu. Ja, förstår du. Ska vi äta? Då säger du väg 155 kilo nu. 155 kilo. Yes, it is. A lot better than being on the back of a... I fot 300 kilo första, kanske. Vet inte. 290 kilo, kanske. All right, Jarvis. For the final time this year... 155, sorry. Step on the scale. 1 year ago, you were 548 pounds. Ja, jag ser. You'd be lucky to be alive another decade. 155, sorry. Ska vi se. Någon tränare. Because I can't be 248 kilo, ja. Kommer döden är klart, ja. Vilken situation, tänk på ett tag. Oj, oj. Ja, det var som jag sa, 125 kilo. Nej, 256. Nej. 155 så ska jag säga, kan du är långt ifrån eller? Är du 145 då? Då ser vi, får se. 145 då. Coming up, after the final weigh-in, see where Jarvis is today. Just as quickly as it's gone away, it can go back. And stay tuned for one last surprise. No people are waiting to... Det såg inte i växt hur mycket jag bara gjorde.
Jag tänkte bara, jag för mig, ska jag ha en paus när man ska in? Programmet presenteras av... Ja, det är typiskt. Det är typiskt. Det är så reklamordnad. Det var inte bra. Oj, jag ser det. Någon som har växt oss ska vi ge oss. Fram tills nu har sladdlösa dammsugare bara kunnat användas för små sysslor. Nu finns det en utan sladd som är lika stark som en vanlig dammsugare. Nya atlet från Bosch. Ingen sladd, inga kompromisser. Bosch, invented for life. Synergy-chippet från Bosch är den intelligenta tekniken. Det var fan så mycket reklam här, så sa vi den inte igår.